Just där jag står så står polisen ganska lugnt och arbetar. Man håller avspärrningen i första hand där jag befinner mig. Men jag har fått höra att själva händelsen här egentligen har inträffat två kvarter bort. Så pass stora är avspärrningarna. Så att lite längre bort ditåt kan jag tänka mig att det är betydligt mer aktivitet från poliserna. Vi har också fått uppgifter om att polis har jagat en skytt som har fört sig på motorcykel härifrån. Så att det har varit turbulent här. Också pratat med flera som gått förbi här som sagt att man har sett polis med tung beväpning gå ner i ett garage lite längre bort här för att då efter den här misstänkta, eller efter händelsen då, alltså den här skottlossningen som rapporterades in vid 11-tiden idag.